Och vi håller mitt inne i en spännande scen här som vi tänkte att vi skulle haft med regissören eller någon producent med från. Men de har vägrat att svara på våra mejl. De är väl för rädda för att få bra reklam. Det var Stig Brynolf. Han är ju lärare. Ja. Jag är ju vikarierande lärare, så jag är en ung. Ung vikarie. Mm. Du är då du fick heta Frida, eller vill du ha något annat? Ja, nej, jag fick heta det. Ole Frida. Ja, absolut. Ole Frida. Svinbra. Ja. Och du är en tjej som har gått om trean typ. Några gånger. Ja. 8 typ. Ja, precis. Ja. Jag ska alltså spela typ 26. Ja, precis. Det kan jag komma undan med. Ja. Och det vi har fått hänga med på nu är att Ole Frida och Stig Brynolf, de är ensamma i ett klassrum. Och jag gillar att löpa vagina. Ja. Men nu vill du knuffa in mig i Robin igen tydligen. Ja. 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 Okej, då kör vi. Tagning. Okay. Ole Frida. Ja. Kom och sätta här på löpelappan min. Nej, mitt knä. Slicklappen. Löpelappen. Okej, okay, jag kommer. Ja. Och sätter mig alltså. Ja, du är så nätt. Jag känner att guleböjen min börjar vakna då. Nej! Se på den. Se på den då. Vill du skala den nu? Jag må skala bonge. Skala bonge mig? Ja. Nej. Alltså, vad då? Vi är skyddade. Vi har, ja. Det här är folk, om folk tänker på penis nu, då är folk. Nej, det är en banan för fan. Det är en banan. Ja. Kan du, vill du smaka lite på min gulvej? Jag är allergisk, men jag kan göra det för din skull då. Ja, gör det. Mm. Åh, det sväller. Jag ser att du sväller i halsen din då. I tungestrupe. Ja. Jag kan inte. Alltså, här är en klockren scen att ha med. Vad sa du? Struppe, tungestruppe. Klockren scen att ha med. Nej, tungestruppe. Det är dramatik, det är kärlek, det är förtryckt kärlek. Ja. Det är... Som alla serier bör innehålla. Ja, förtryckt kärlek. Exakt. Ja, verkligen. Och bananer. Ja, bra. Alltså, tycker ni som jag att det här borde vara med så fan... Hör av er. Ja. Mejla SVT. Mm. Se att det finns något här.